Bokföringsbrott, penningtvätt, kopplad till organiserad brottslighet i Europa. Han bor i en sån här gated community och odlar grönsaker. Du, hur är läget? Det är bra. Jag hade nog bättre. Säkert? 100%. Alltså Kent behöver en chaufför. Någon som kan köra lastbil och truck. Helst se mellan fingrarna. Tack för att du kunde ta med tjejerna. Gick det bra? Ja, absolut. Inga konstigheter alls. Kent. I swear. I did. No more fuck-ups. Jag såg vad jag såg. Ja, och jag tror dig. Men vi får ta en sak i taget, okej? Hey, what you're doing? You're not normal. Nicole, du drar. Hela tiden. Du lämnar mig. Jag kommer ju tillbaka. Det spelar ingen roll, Kent. Bränn pengarna. Jag tror att det pågår andra grejer där inne också. Jävligt märkliga saker. The new Europe that will rise from our blood and grow from our soil. Are you sleeping? We need your help with something.